Vi behöver en banger-video. Vad säger som världens största kurragömma-tävling? Men det har vi redan gjort. Ja, just det. Men vad säger som världens största kurragömma-tävling del 2? Bra, Jocke! Bra! Hashtag ett för trending! Två deltagare. 100 000 kronor. Sveriges största kurragömma-tävling. Alltså del 2 då, alltså. Hej och välkomna till världens största kurragömma-tävling. Hashtag 2! Och vinna på 100 000 kronor! 100 000? Hur ska vi ha råd med det? Vi får fejka. Nu kör vi! Nu kör vi! 1, 2, 3. Jonna hittade det, bara en deltagare kvar nu. Okej, jag är då under ett bord just nu. Och jag tror att Jonna blev hittad. Och hon är riktigt spännande, alltså. Hur är det att hitta Jocke? Hallå, Jocke. Nej, Jocke, du hittar. Hallå, stanna Jocke. Du, jag hittar.